Hallå, hallå! Det är Kenneth här och välkomna till ett nytt avsnitt av Online på Lekani. Så de som var inne på min stream eller har sett den i efterhand häromdagen vet att jag höll på att bygga på en railroad. Och det är det jag fortsätter med just nu. Men det är inte det som den här videon primärt kommer att handla om. Utan den här railroaden går just nu till en stad som man såg i livestreamen som heter Old City. Och det är en jävligt cool stad. Men det finns vissa saker som kunde ha gjort den bättre. Så jag tänkte typ fixa lite av dem. Så. Alltså. Så här ser stan ut på natten. Helt fantastiskt. Ni har den här spiralskyskrapan som står och bara är en beacon för hela staden. Och så massa små mysiga ställen och väldigt många facklor. Jag tycker användningen av facklor i den här stan är helt suverän. Vanligtvis är jag inte ett fan av att placera ut facklor så här mitt ute i skogen. Men när man gör det tillsammans med strukturellt användare av facklor på så här hög nivå. Ja, men det blir bra liksom. Det blir fan bra. Men lite saker som inte funkar i den här staden ännu. Dels har du en påbörjad likadan spira där. Och dels en påbörjad jättespira där. Som vi kanske kan ta en titt på i kommande avsnitt. Men just nu så är det faktiskt inte i staden utan till staden som jag vill fixa till lite. För de har den här jättefina netherhubben. Och så sen en railroad som ska gå till, eller som går till Fabulanias netherhub. Men kolla första segmentet här. Vad snyggt det är. Mycket facklor återigen. Sten, trä. Det är många grejer som tillsammans funkar bra tillsammans. Och sen har de goda herrarna bara inte orkat bygga vidare. Och så här har han stått under väldigt lång tid. Så jag tänker att de borde inte ha någonting emot om jag hjälper till lite och bygger den här till så att den ser snygg ut hela vägen. Så det är vad jag tänkte göra i detta avsnittet. Och vi börjar väl med att bredda den här vägen lite, för det kommer behövas. Och den kommer behöva breddas mycket. För det går ju ut också. Så vi ska se här, hur blir det? Det är de tre i mitten. Sen är det en, två, tre till på varje sida. Det är alltså 9 block sådana här ska vara bred. Herregud. Men det är bara i mitten som man behöver gå ner hela vägen så här. Sen kan man köra lite mer chill. Bara skippa de blocken och ta bort de här tre. Och egentligen kan jag också skippa den här. För träplankorna kommer där. Den här ska bort helt och hållet. Och sen tre till den här sidan. Och då kan vi göra så att de här går bort alla fyra. Och här tar vi bort två för stenarna. Så det är principen. Att rensa. Och de här kommer tas bort då också. Och här svänger den. Men jag tror inte att vi ska låta den svänga hela vägen bort hit. För det finns en perfekt liten gång för den att placera sig i. Kolla här, nu går den bara till samma hål som New Earth. Men om vi istället gör hålet här. Typ. För där, den kommer inte blocka någonting. Här är mycket bättre att göra hålet. Och så gör vi det typ sådär.
Ska vi se, och den är på samma höjd. Så de här tre ska bort och bli stonebricks. Och medan jag gräver ut här så kan vi ju timelapsa det. För det är ju tråkigt att kolla på. Så jag bara sätter en markering här. Och så får ni ha det så gött tills jag grävt ut detta. Yo yo! Okej. Så där någonting. Då är nästa steg att att bygga ut det här då. Och kan vara här en jävel. Inte fått ett huvud av honom, va? Nej. Så vi fick ju en del sån här skit av att bara gräva ut detta. Och jag vet att vi ska ha lite såna. Här har jag glömt lite också. Tror det är något sånt. Så jag tror vi har en hel del här faktiskt. Wood med några oak logs bara. Okej. Nej tack. Sen kan vi göra om all netherrack vi fick till. Om vi, de här kan vi dumpa av. För de kommer vi inte behöva. Så tar vi lite sten. Så då har vi lite såna. Och så kan vi se, vart har vi nether bricks. Kan vi fylla på oss en del med. Och göra till stairs. Nu är det säkert någonting jag har glömt stenhårt, men oj, dit ska vi. Dit till och med. Vi tar oss längst bort så vi ser hur det är byggt. Så, vi ska se här. Är du sur på mig? Nej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 är det i varje steg. Och okej. Sen ska vi ha en logg. Så om vi går 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okej, den var klar. Så tre logs uppe. Fyra. Så fyller vi ut med såna här också. Så att vi har någonting att sätta logsen på sen. Tänker jag. I alla fall en bit. Den kan vi ta bort. Han precis får fram svärdet. Okej. Okay. Så. Sen gör vi så här. 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oj, här kanske vi ska släcka lite eldar. Ifall vi ska använda wood. Minns inte om Firetick är igång på Lekan eller inte, men någon, alltså så här, även om det inte är igång så kanske vi någon gång i framtiden bestämmer oss för att
sätta på det. Då är det inget kul om bara alla saker brinner upp. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. Okej, okay, så här där den svänger tänker jag att vi får skita lite i tio regeln. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. För det är det som tillåts här där den svänger liksom. Vad fan ska man göra åt det? Och så blir det... Jag tycker det blir snyggare om den är... Om det är liksom såna här i kanterna. Så hit blev det 10. Såna här är korrekt. Och då tyckte jag att det passade bra att den svänger här. Och så går den hit. Där det är ytterligare en stolpe. Åh nej, vad jag sätter fel. Kan vi ta bort dem? Och... Sen blir det bara 3 stycken till nästa stolpe för att göra det så. Där ska vi sätta den till. Och ja, sen fortsätter den. Men det kan vi ta sen. Nu kan vi egentligen flytta tillbaka, eller liksom gå tillbaka med alla... De här. För jag har nu bara satt undersidan under väldigt lång tid. All right. Byter vi sida och gör samma sak. Så, jag tror faktiskt att det blir lättast i nästa steg att sätta cobblestonen här. Anledningen till att jag sätter cobblestonen nu innan trät, det är för att då kan jag använda cobblestonen för att sätta trät direkt på cobblestonen. Jag tror att det kommer bli lättare. Än att göra tvärtom. Jag tror att vi har lite mer sten här. Jajamän. Okej, här blir det ju spännande. Hur vi ska lösa detta. Vi får helt enkelt bygga om här lite. Om det här ska kunna gå för sig. För den kan ju komma upp. I alla fall ett block längre in. Och det borde räcka. Om vi gör så här. Och så sätter vi upp en stolpe så bara. Ska vi försöka ta oss dit. Vilket är lättare sagt än gjort uppenbarligen. Men det var inte så jävla svårt gjort heller. Och nu kan vi täcka med den där. Och då är det väl också rimligt att sätta en sån där. Så att det inte syns lika mycket att det är cardboard nerifrån. Och don't worry about it. Det är jag som har byggt det. Den portalen går till... Döpta fortet. Det stora stenfortet som jag byggde på timelapses för ett par år sedan. Det är inte klart men det är ganska mäktigt ändå. Och jag känner att just vägen upp där används så sällan att det gör inte att det är lite cobble i vägen.
Eller kabel i väggen menar jag. 1G för lite. Det hade gjort mer om någon kabel i vägen. Så då var det bra att vi flyttade på stegen ett block. Så att det inte var kabel i vägen utan kabel i väggen. Där. Nu har jag väldigt lite kabel kvar. Jag tror att det är sista stöken. Jag såg rätt. Japp. Och det, nu har jag inga mer där, så jag sticker och hämtar lite i X-Mines bara. Det är ju inte mer än så. Och att hämta kabel i X-Mines kan ju vara det lättaste som går att göra på Lekani faktiskt. Hit, hittar en kista och så tar vi lite kabel. Oj, jag trodde att det var mark där. Så var icke fallet. Ja, sicken grej. Ja, då blev det lite mycket kabel jag tog ändå, men den kan få vara där så länge. Då tar vi och börjar sätta ut träet då. Och jag har nog en liten idé om ett sätt att ändra på från vad de gjorde. Och det känns ju egentligen lite fel att ändra på vad de har gjort. Med tanke på att det är deras tunnelbana här, men... Ja, kolla, de hade lite sån där. Jag tror att det kommer bli mycket snyggare om man ersätter de här med såna här. Den ska ju förstås inte göra det med deras trappor här. Och någon måtta får det vara. Men det där måste ju vara mycket snyggare, eller? Så jag tar och craftar lite trappor helt enkelt. Så har vi dem, och så är det för mycket av någonting. Jag tänker så här. Om vi tar och sätter ut den här. Just så här mycket slabs tror jag inte vi behöver i början. Så kan vi ta bort den. Och så gör vi lite såna här plankor. Och så börjar vi med att bara sätta ut plankorna som ska vara bakom de här. Right. Så har vi någonting att sikta på när vi sätter ut trapporna. Åh, jävlar vad du kom chargande. Herregud. Hoppa fan till lite. What the fuck. En jävla lång tunnel här alltså. Väldigt jävla snurrande här när man ska sätta upp båda hållen.
många 180s. Snart framme. Och sen är det bara slabs kvar. Sen är det förstås facklor och tak kvar. Och tak har jag ingen aning om. För det, jag tror inte att de hade börjat bygga på någon typ av tak. Så jag har ingen guide där riktigt. De har ju den här wool-grejen här, men det ser ut som att den slutar i och med att tunneln börjar också. De här är ju bara i vägen. Det här tror jag inte är planen. Sen skulle man kunna ha typ sådär, och så blir det något häftigt tak där. Eller kanske ännu mer rimligt sådär, så det smälter samman med dem. Ja, jag vet inte. Men det får vi se då. Nu blir det slabs för hela slanten. Okej. Sen skulle vi kunna ta tillfället i akt och bygga klart vägen åt detta hållet också. Och här vet jag inte riktigt hur det ska gå, men jag tänker att vi bara fyller ut med bricks. Ja, kanske att man låter det vara glowstone där då. Jag skulle kunna följa hela detta mönstret med bricks, glowstone och slab, smooth stone slabs. Okej. Ska vi göra så att nästa moment är facklor? Coolt. Och så ja, vi ska göra så här. Det blir ju tråkigt för då får vi en över i inventoriet, men vi tar dem och sätter så här, för det var så vi hade på andra sidan. Och nu är det att fackla på som satan på alla lediga logs. Så samma rörelse som med trapporna, ungefär. Då tar vi förstås bort de här facklorna också, de behöver inte vara där längre. Jag glömde en jävla markfackla långt borta i fjärran, för i fan! Helvete, hur fan ska jag nu kunna komma åt att bygga facklor? Jag glömmer att ta bort facklorna, va? Helvete. Helvetes jävla kuk, fan, helvete. Och angående taket. Jag tänker så här. Om taket är stone bricks så blir den här helt symmetrisk, och det kanske hade varit coolt. I'm not sure. Men det är ett alternativ. Sen drar vi bort längst bort och börjar bygga taket.
Och ja, jag vet att man kan använda slävs här, det kommer se lika bra ut inifrån, men bara för att få en större hitbox när jag sätter ut dem så känner jag att är det så här enkelt att få tag i det här blocket som då är stone bricks, då kan jag lika gärna slösa lite extra för att det ska bli lättare att bygga. Det är liksom inte direkt som att det råder någon brist på sten på den här servern. Som vi varit inne på tidigare. Vart fan är den? Vad som hade varit intressant nu är också att kolla om man står typ här. Så ser den ut så. Den är inte lika cool på utsidan som på insidan, men den är så jävla bred den är liksom. Man bara, wow, vilken bred jävla väg det här är om man jämför med typ den där. Det är en så riktig jävla mäktig väg. Så här ser det ut inåt nu. Det duger. Där har jag glömt sätta facklor, wow. Det såg jag inte. Har jag kvar några facklor? Jajamän. Det hade varit snopligt när jag dumpade alla i... när jag var vid X-Mines. Att det där var typ gött att sätta ut dem så om jag bara drar en linje här. Så kan jag gå upp här och sätta ut resten. Så minskar risken för att missa markant. Inte för att det skulle stoppa mig från att missa ganska grovt ändå. Ej, let's go! Check that out. Men ja. Det som är kvar nu är att fixa railroaden. Men det tänker jag inte göra on stream. Eller on avsnitt liksom. Utan det får komma när det kommer. Här ska det vara sten också. Så. Intressant. Ja, någon sten kvar. Aj. Oh well. Ni fattar poängen. Det blir en snygg tunnel. Så jag säger... prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Av nu tänker jag göra. Hej då.